Sommaren 2014 inträffade en enorm naturkatastrof i Skandinavien. En skogsbrand utplånade allt på en yta lika stor som Paris gånger två. I arbetet med att hantera katastrofen användes appen Crisis Commander. Genom att använda Crisis Commander kunde organisationer samverka effektivt oavsett var de befann sig. Genom sin mobil, platta eller dator kunde samtliga inblandade hålla sig uppdaterade om situationen och vad som skulle göras. Istället för att bläddra i en krishanteringspärm hade de allting samlat och uppdaterat på ett och samma ställe. Logg, lägesbild och dessutom flera integrerade kommunikationssystem. Crisis Commander. Enkelt att använda, enkelt att samverka. Kort sagt, Crisis Commander.